Med Cheeza så skapar vi en plattform för att stötta barn i utvecklingsländer i deras läs-, skriv och matematikinlärning. Så vi riktar oss främst mot barn i 6 till åldern. Och för dem så är det en app som man kan eh, använda på en smartphone. Som en, det är som en samling inlärningsspel. Eh, och bakom det så har vi en open source-plattform där vi jobbar med eh, expertpartners eller etablerade partners för att liksom koppla på redan fungerande validerade utbildningsspel.